var en kanin som utgick i stan. Och på vägen ute på gatan hittade jag ett café. Kaninen är ja. Så gick jag in där och frågade: ursäkta, har ni morgonstårta här? Nej, tyvärr. Vi har ingen morgonstårta. Okej, ändå. Och nästa dag så var kaninen ute på samma stad, samma gata och går in på samma café. Har ni morgonstårta här? Ja, nej, tyvärr. Vi har ingen morgonstårta här. Nej, jag gick ut härifrån. Nästa dag igen så går han ut på samma gata och går in på samma café. Ursäkta, har ni morotsorta här? Nej, för fan, vi har ingen morotsorta. Och så tänker den jävla som jobbar där: nej, vi får göra morotsorta för han kommer komma tillbaka imorgon med, vet du. Och dagen efter så går kaninen ut igen, samma gata, går in på samma café, träffar samma person. Ursäkta, har ni morotsorta här? Ja, vi har bakat en morotsorta. Åh, fy fan vad äckligt. Han var riktigt jävla dålig. Ja, det var riktigt värre så. Det är som pekar i stora.